Jag har fått ett tydligt bevis på internet att det bor spöken i det här huset. Let's go to Night Vision Mode. Nu är jag här i spökhuset med Kristine. Nej, Sofia. Ja, Sofie. Hon har bott här länge, men nu har hon känt att det börjar spöka här inne. Ja. Hur tycker du att vad är det som händer? Det blåser. Ja, det blåser. Let's go. Kristine, kom. Kristine. Fy fan, vad en gas. Vi måste ta kontakt med gasen. Okej. Vad kan det vara något? Shit, kom närmare. Nej, kom. Det är någon där. Shit, kom. Shit. Men fy fan, Rashid, håll inte på det. Fy fan, Rashid, sluta. Det är blod. Det är blod, Karsten. Karsten, du kanske inte ska gå in här. Karsten. Fy fan, Rashid, kom in. Rashid. Men jag har inte nattkameran på, Karsten. Men fy fan, Rashid. Hur läsning som är Kristine. Jag tror vi måste sanera det här stället. Om gasen. Vi måste kunna påklara. Jag tror det är någon här inne just nu. Det kan vi inte. Fy fan. Tack för ingenting. Nej, inte än. Vänta. Nej, vänta. Jag kan lyssna. Fy fan, jag lyssnar på Peter Jöbäcks julskriv.